Tjena! Vi ska prata lite om möjligheter till begränsningar eller inskränkningar, vad vi än vill kalla det, av fri och rättigheterna som vi har i andra kapitlet i regeringsformen. Till exempel opinionsfriheterna men också de här de skyddet mot olika typer av ingrepp på vår personliga, kroppsliga personliga integritet eller eh, husransakan och, och så vidare. Eh, och Det finns möjlighet att begränsa de här sakerna. Det tror jag liksom att vi vet om på något sätt. Man får, vi tar opinionsfriheten yttrandefrihet till exempel. Vi vet ju att av vår allmänbildning, att man får inte säga vad man vill, trots att det står i, i, i grundlagen att man får det, utan det finns alltså möjliga sådana här inskränkningar eller begränsningar. Först så måste vi nämna två begrepp som jag är lite osäker på om jag har varit inne på innan här, nämligen eh, relativa rättigheter kontra absoluta rättigheter. Och Det är så att de relativa rättigheterna det är de fri och rättigheter som vi kan begränsa. Och absoluta rättigheter är rättigheter som inte eh, kan begränsas. Eh, förutsättningarna för begränsningen av de relativa rättigheterna är det vi ska prata om här och nu. Men när vi gör det så kommer vi också se att man kan av lagen då utläsa vilka sådana här fri och rättigheter som är relativa respektive absoluta. Så två mycket centrala begrepp att ha med sig. Och vi har förutsättningarna för begränsningar framför allt i andra kapitlets 20-24 paragrafer i regeringsformen. Så har ni nu lagtexten framför er, antingen i form av lagbok, lagkompendie, eller så kan ni googla upp den. Pausa här lite och googla upp den. Det är bra att kunna följa med och läsa i lagtexten samtidigt. Ja, då kan man börja med att ställa sig frågan hur får begränsningarna göras? Alltså vad är formkraven för en begränsning? Och då ska man säga att de relativa rättigheterna, det är bara de som då går att, att, att begränsa, det har jag sagt innan. De kan begränsas genom lag, som ni ser här. Så formkravet, det är alltså att det ska vara i form av en lag. Vi kan alltså inte begränsa fri och rättigheter med hjälp av en lägre stående rättsregel utan det är i lag som begränsningarna ska finnas. Och här skriver jag också att i 2.20 så kan vi också se vilka rättigheter som är relativa och vilka som är, då också, om vi vänder på det, då, absoluta. Och jag ska prata vidare om det också, att man också kan se det faktiskt på andra ställen i de här 20-24. Eh, för det första så kan vi säga att enligt eh, 2.1, eh, regeringsformen, så, så framgår det vilka de så kallade opinionsfriheten är. Eh, första stycket där. Och av 2.20, första stycket, eh, första punkten, som vi är inne och pratar om, om här nu då, så ta gärna fram lagtexten. Vi kan göra så att jag också plockar fram lagtexten bara. Då drar jag tillbaka med lagtexten här. 2.20. Följande fri och rättigheter får i den utsträckning som medges i 21-24 begränsas genom lag. Det var det jag pratade om. Och då har vi 2.20, första stycket, första punkten. Hela det här är första stycket. Och så har vi då första stycket som är indelat i fyra olika punkter. Och Enligt första punkten, det är där som man får en uppräkning av vilka av de så kallade opinionsfriheterna som är möjliga att begränsa. Yttrandefrihet, informationsfrihet, mötesfrihet, demonstrationsfrihet och föreningsfrihet. Och som vi har lärt oss innan så finns det sex stycken och här räknas det upp en, två, tre, fyra, fem. Så vilken är det då som saknas? Jo, det är religionsfriheten. Och Religionsfriheten är alltså en enligt den svenska grundlagen absolut rättighet. Det här pratar jag också om i en annan del av den här föreläsningsserien, att det finns en konflikt här mellan till exempel Europakonventionen om skydd för de mänskliga fri och rättigheterna, där religionsfriheten faktiskt är en relativ rättighet och kan begränsas. Även om religionsfriheten i den konventionen är mer långtgående faktiskt än den svenska, mer omfattande, så kan den begränsas. Men, vilket då blir ett litet problem med tanke på att ja, här kan vi till exempel läsa att, att Europakonventionen, eh, den, den gäller i Sverige eh, till och med före eh, det som vi stiftar egna lagar om. Den här konflikten berörs i eh, eller konflikten, den här, ja men helt enkelt den här regleringen berörs i flera berömda rättsfall till exempel så berörs det här i pastor och grenfallet fallet som vi kanske får möjlighet att prata om mer vid ett annat tillfälle. Nu ska vi se om jag ska komma tillbaks här. Så opinionsfriheterna, de kan vi begränsa med hänvisning till annan lag. Vi kan Eh, dock eh, inte begränsa eh, det här förbudet mot dödsstraff, kroppsstraff och tortyr, för de är absoluta rättigheter. Och det framgår av 2.20, första stycket, andra punkten. Däremot så kan vi med hjälp av lag begränsa eh, det här förbudet mot kroppsvisitation, husransakan och hemlig telefonavlyssning, till exempel. Det är alltså då relativa rättigheter. Andra punkten, skyddet mot annat kroppsligt ingrepp än som avses i 4 och 5. Och när, när de skriver så här, 4 och 5, utan ett kapitel framför, då är det alltid i samma kapitel där man befinner sig. Så då får vi gå till 4 och 5 för att veta vad de menar. Nu har jag ju sagt vad de menar, men det är ju de här dödsstraff och 5, där har vi kroppsstraff och tortyr. Så det är två då, alltså skyddet mot detta, det är två absoluta rättigheter som vi har. De kan inte på något sätt då via lag förändras. Däremot så är de andra, till exempel då kroppsvisitation, en relativ rättighet. Alltså förbudet mot kroppsvisitation är en relativ rättighet. Rörelsefriheten är en relativ rättighet, det kan vi se i 2.20 första stycket, tredje punkten. Eh, det står inte mycket mer än så faktiskt. Det är ju det här med att alltså, om vi inte hade haft en möjlighet att begränsa rörelsefriheten då hade vi inte kunnat frihetsberöva någon. Och vi vet ju att vi frihetsberövar till exempel när vi sätter någon i ett häkte, när vi sätter någon på anstalt som har begått ett brott och så vidare. Lås in dem i fyllecell om de är lite för brusade. Det är olika exempel på där rörelsefriheten är begränsad och det kan den göras med hjälp av annan lag. Och, och det kommer vi jobba med också här lägga fram. Vilka är de här andra lagarna? Lite exempel på andra lagar. Men till exempel så har vi ju vissa bestämmelser kring det här med begränsningar rörelsefriheten i rättegångsbalk. Och vi har vissa förutsättningar för till exempel poliser att göra en husransakan i, i polislag och så vidare. Eh, offentligheten vid rättegångar som är den sista delen, och nu glömde jag skriva där, men det är ju då 2.20, första stycket, fjärde punkten ska det stå här. Eh, vi kommer att prata om begreppet offentlighetsprincipen längre fram <hör> och det, det ska vi då veta redan nu då att den här delen av offentlighetsprincipen som alltså är en eh, om, om eh, domstols offentlighet är en relativ rättighet och det framgår också här då utav 2.20, första stycket, fjärde punkten. Så här har vi liksom själva formkraven och också en uppräkning av vilka fri och rättigheter är relativa. Och vilka är då absoluta? Alltså, vilka är relativa och kan begränsas genom lag. Vilka är absoluta och kan alltså inte begränsas? Då går vi vidare med någonting som heter proportionalitetsprincipen. Proportionalitetsprincipen är jätte det är central vad gäller möjligheten att begränsa fri och rättigheter. Alltså, huvudregeln med våra fri och rättigheter är ju att de ska inte begränsas. De finns ju av en anledning, de finns ju som ett oerhört viktigt, jag har pratat om det som en, en, en nyckel, en, en kärnpunkt, en byggsten som, om man plockar bort den, får demokratin att rasa om vi hotar den fria åsiktsbildningen genom att vi gör allt för ingående begränsningar av yttrandefriheten, mötesfriheten, demonstrationsfriheten till exempel, ja, men då, då faller också enligt min mening och många andras bedömning såklart, viktiga delar utav det demokratiska samhället. Proportionalitetsprincipen är då den vägledande princip som vi ska använda när vi avgör, är det här en begränsning vi behöver göra? Och Den har vi i 2.21 regeringsformen. Och 2.21 RF stadgar att, vad betyder stadgar? Alltså reglerar att, eller bestämmer att begränsningar bara får göras om de grundar sig på godtagbara demokratiska ändamål. Det är den första delen. Det har inte så mycket med proportionalitetsprincipen att göra ännu, den kommer jag till snart. Men den, den här delen är också viktig. att Man får bara göra begränsningar som är motiverade med demokratin som grund. Vi måste begränsa det här för att annars är demokratin hotad. Ska vi plocka bort liksom en, en demokratisk rättighet så måste det motiveras med ett demokratiskt ändamål. Varför ska vi begränsa vissa former av yttranden till exempel enligt eh, 16.8 brottsbalkhets brottsbalk Hets mot folkgrupp till exempel? Jo, för att Annars så riskerar vissa grupper att eh, exkluderas ur demokratin. Om vi tillåter en eh, hets, hot och hat emot folkgrupper så finns det en risk att det liksom underminerar de här gruppernas möjlighet att verka i ett demokratiskt samhälle. Då är det liksom ett godtagbart demokratiskt ändamål. Vi kan se vilka de här är, i alla fall delar av det. Jag vågar inte svära på att det bara är det som är de godtagbara demokratiska ändamålen, men, men vi kan se i 223 24 på nästa bild i min presentationsmaterial. Här, så att jag kommer till det sen. här kommer då proportionalitetsprincipen. Alltså, de måste då för det första vila på godtagbara demokratiska ändamål, själva begränsningen. Och sen ska de också vara nödvändiga i förhållande till ändamålet samt att de inte hotar den fria åsiktsbildningen. Om Vi börjar med den här första delen. De ska vara nödvändiga i förhållande till ändamålet. Ja, är det så att vi tycker att ändamålet är oerhört betydelsefullt och viktigt, då får vi gå lite längre i våra begränsningar. Än om det är bara lite grann viktigt, då får vi inte gå så långt. Proportionalitet, alltså det ska finnas en proportion mellan den, den begränsning som vi gör av de demokratiska fri och rättigheterna och det syfte på den begränsningen vilar. Hmm. Ska vi ta ett exempel? Vi tar det här med, med hets mot folkgrupp igen. Då har man bedömt då att det är, en, det är faktiskt en relativt stor begränsning av yttrandefriheten. Att man inte får hur som helst hetsa mot människor på olika sätt. Ja, vi, vi tycker kanske att det är superlogiskt, men det kan vara en, en ganska betydelsefull begränsning. Och Då måste den grunda sig på ett ändamål som är likvärdigt i proportion till själva begränsningen. Och då har man gjort den bedömningen att det är det i det här fallet. Proportionalitetsprincipen. Om vi tar ett annat exempel, vi säger så här. Eh, vi tycker inte om att människor går runt och kallar varandra för dumma, för att det, då blir de ledsna. Mm. Ska vi då begränsa människors yttrandefrihet och säga att du får inte säga att någon annan är dum? Det här täcks inte av till exempel hets mot folkgrupp. Eh. Nej, det skulle jag ju väl inte tro att det skulle hålla en prövning gentemot proportionalitetsprincipen. För att det demokratiska samhället skadas inte så där väldigt mycket av att, att, att du kallar mig för dum. Men din yttrandefrihet, den demokratiskt viktiga yttrandefriheten skulle begränsas oproportionerligt mycket i förhållande till vad vi skulle få för vinst för demokratin. Demokratin måste vinna mycket på begränsningen för att begränsningen ska få vara betydelsefull. Vilket är om vi hotar till exempel den fria åsiktsbildningen, vilket jag har sagt innan att de opinionsfriheter som vi har, det är ju då en del utav den fria åsiktsbildningen. Hoppas att ni hänger med på den. Proportionalitetsprincipen supercentral. Vi kollar alltså, Grundade, grundar sig begränsningen på godtagbart demokratiska ändamål och är den nödvändig i förhållande till vad vi vill uppnå? Eller kan vi uppnå samma sak på andra sätt? Då ska vi göra det hellre än att begränsa fri och rättigheterna. Eh, ja, vilka är de här grunderna? Jag pratade lite om det innan det här godtagbara grunder. Det kanske finns massa andra också, men, men viss uppräkning får vi av de här godtagbart demokratiska ändamålen i 2.23 och 2.24. Där står det till exempel att yttrandefriheten och informationsfriheten får enligt då 2.23 enbart begränsas med hänsyn till bland annat, jag har inte med riktigt allt här, men rikets säkerhet. Allmän ordning och säkerhet. Här kan vi till exempel koppla på brottet mot folkgrupp som, vi, som jag pratade om alldeles nyss. Det är ett brott riktat mot allmänheten. Det är inte ett brott riktat mot en enskild individ. Det där kan vi prata om vid ett annat, ett annat tillfälle men vi kan se det för att det ligger i 16 kapitlet i brottsbalk som tillhör den delen av brottskatalogen som handlar om de här allmänfarliga brotten, brott mot allmänhet och stat. Så det skulle vi kanske då kunna se som ett exempel på, på den här. Eh, enskildas anseende, där har vi ja men, nu, jag, jag vågar inte 100% svara på att jag gör en korrekt tolkning, men jag tänker till exempel brottet förtal. Brottet förtal har vi i femte kapitlet, som är den delen av brottskatalogen som handlar om brott mot person. Eh, och då är det då inte riktat till allmänheten som hets mot folkgrupp, utan det är riktat till en viss enskild individ. Det är en jättespännande relation mellan de här två brotten hets mot folkgrupp och förtal. Om du, om du säger någonting riktat till mig på grund av min folkgruppstillhörighet som, kan, som uppfyller rekvisiten för hets mot folk grupp, förvisso. Men, men det är ingen annan som hör det, eller rättare sagt så här, det, det är, ja det, vi kan säga att det är ingen annan som hör det. Då är det faktiskt inte förtal heller, utan då är det förlämpning, ett annat brott. Förtal förutsätter att du, att du säger det på ett sätt som syftar till att andra ska rikta missaktning mot mig. Hets mot folkgrupp däremot, det är då en mer generell. Du säger någonting, det kanske är riktat till mig, men det uppfattas av en hel av en mass och det får spridning och det, det kräver förtalet också att det får en spridning. Men även eh, hets mot folkgrupp, att det får en spridning på något sätt så att fler än en väldigt begränsad skara människor eh, hör det här budskapet, uppfattar det här budskapet. Men det är riktat liksom mot allmänheten, mot en hel folkgrupp, inte mot en enskild person. Det här kanske jag också får tillfälle att prata lite mer om, men det är väldigt spännande. Men ja, Som sagt var, eh, detta är som exempel på vad som enligt 2.23 är okej okay då att begränsa i ett demokratiskt samhälle. Förebyggandet och beivrandet av brott. Ja men Vi får till exempel begränsa människors yttrandefrihet så tillvida att man får inte sprida propaganda om terroristbrott. Det skulle kunna vara ett sånt här, att man förebygger och brott. Mötesfrihet och demonstrationsfrihet, det här var yttrandefrihet och informationsfrihet som får begränsas på det här sättet. Mötesfrihet och demonstrationsfrihet får då enligt 2.24 första stycket enbart begränsas med hänsyn till bland annat ordning och säkerhet. Här kan vi till exempel ta ordningslag som ett, ett, ett bra exempel. Att Du får anordna en demonstration men bara inom ramen för vad ordningslag säger eller lokala ordningsföreskrifter i kommunen du bor i. Du måste till exempel ha tillstånd för din demonstration under vissa förutsättningar och så vidare. Det kan vi nog koppla till den här formuleringen, formuleringen ordning och säkerhet, skulle jag, det är min bedömning i alla fall. Rikets säkerhet har vi här också. Alltså, den kommenterar jag inte här, men det, det kan ju handla om saker som Eh, alltså yttrandefriheten får du begränsa med hänsyn till rikets säkerhet. Där har vi till exempel spioneribrottet eh, eh, och så vidare. Heter den spioneri? Ah, får jag kolla upp en annan gång. Kanske heter det landsförräderi istället. Eh, eller, eller finns båda två? Vi låter det vara. Eh, men rikets säkerhet har vi här också. Du får inte liksom demonstrera på ett sätt som hotar rikets säkerhet. Eh, men exakt var gränsen går för det, det kan inte jag såklart. Men Vi skulle kunna studera rättsfall för att se hur har man prövat det här med, med rikets säkerhetsgränser. Liksom så. Men det är jag inte expert på alls. Men ni kan få väl vara lite påhittiga tänker jag, vad gäller det. Då har vi tittat på yttrandefrihet, informationsfrihet, mötesfrihet, demonstrationsfrihet och så har vi då den femte relativa eh, fri och rättigheten i våra eh, i de här opinionsfriheterna i 2.1, första stycket, regeringsformen, nämligen föreningsfriheten. och Den får vi enligt 2.24, andra stycket, regeringsformen, enbart begränsas när det gäller sammanslutningar. Föreningar är en form av sammanslutning som syftar till militär eller liknande verksamhet. Du får alltså inte starta en, en grilla militär rörelse. Eh, du får inte starta en, en, en säkerhetspolisstyrka som ska liksom... Ah, medborgargarden av något slag. Det, det är inte okej. Okay. Eh, då, då, då får vi liksom förbjuda den föreningen från att existera på något sätt. Men, men, men det är... Ja, ah, det är ett exempel på det. Eh, vi får inte heller starta och driva en förening eh, gå med i en förening hur som helst som har till syfte att förfölja en folkgrupp på grund av etnisk tillhörighet, hudfärg eller annat liknande förhållande. Här är vi då, vi tar till exempel så här, det finns en diskussion om huruvida vi ska förbjuda nazistiska organisationer eh, eller som har nazistiska rötter. NMR har man ju diskuterat, liksom, ska, ska vi ha möjlighet att förbjuda NMR? Att, att existera, liksom, att gå med i NMR och så. Och, och det är många, som, många jurister som tycker att det vore att gå kanske lite väl långt då. Eh, och proportionalitetsprincipen, vad, vad är ändamålet? Ja, men ändamålet är ju, ju förvisso ganska demokratiskt godtagbart då utifrån det här, men vore det en så pass stor begränsning av föreningsfriheten att det är oproportionerligt i förhållande till vad vi skulle vinna av det? Där är jurister, politiker, samhällsvetare kanske ibland lite oense. Men de här grupperingarna skulle ju försvara sitt existensberättigande med att ja, men vårt syfte är verkligen inte att skapa en förföljelse av en folkgrupp eller liknande. De skulle säga att vi är ett legitimt politiskt parti. Och huruvida man skulle kunna argumentera mot det, det vågar jag inte svara på. Men, men, ni förstår liksom att logiken är att de såklart skulle lägga upp argumentationen på det sättet och att det då inte skulle vara helt övertygande att det skulle gå att få igenom en sån här begränsning av den typen av föreningar. Om de inte uttryckligen syftar till ja, etnisk gränsning till exempel, för då, skulle, då finns ju den möjligheten här såklart. Eh, ja... Så nu, nu har vi, då, vi har tittat på, på formkraven för hur man kan begränsa. Vi har tittat på eh, bara tillbaka, proportionalitetsprincipen, eh, demokratiska ändamålen och proportionalitetsprincipen. Och så har vi tittat på eh, exempel på de här demokrat, godtagbara demokratiska ändamålen i, i 2.23 och 2.24. Nu har vi en ganska bra bild faktiskt av det här med under vilka förutsättningar går det att begränsa fri och rättigheterna? Om man då tänker juridisk problemlösning, ni ställs inför ett problem, Alltså är det här en, en, en sak som är möjlig att begränsa? Jag vill ju gärna lära er att argumentera på ett sakligt och nyanserat sätt vad gäller juridiken. Juridiken har ju sina speciella förutsättningar. Du kan inte diskutera, argumentera juridiskt om du bara gör det utifrån känslor och strikt liksom, politisk ideologi eller sådär. Utan vi har ju lagen att förhålla oss till hela tiden. Och då tänker jag att om vi, man då ska bygga upp en argumentation kring... Ja, men ska vi, förbjuda, eh, ska vi förbjuda bärandet av slöja? Eller ska vi förbjuda manlig omskärelse som är en fråga som är på tapeten just nu? Eh, förbjuda det för, för, för barn? Eh, då, då, då kan man liksom ta sig an den här typen av frågor på en, en steg-för-steg-metod. Jag gillar steg-för-steg-metoder för, steg metoder för det blir logiskt i mitt huvud. Eh, steg ett skulle kunna vara att man tittar då på 2.20 för att se är det här är en absolut eller är det en relativ rättighet. Är det en absolut rättighet så behöver vi inte gå vidare. För Då, då, då vet vi ju att den inte kan begränsas. Dödsstraff till exempel, skyddet mot dödsstraff, ja men det kan vi inte begränsa. Så att skulle det väckas en, en skulle du debattera föremot dödsstraff, då kan du göra det utifrån ett ideologiskt perspektiv, ett politiskt perspektiv, ett moraliskt, filosofiskt perspektiv. Men när det kommer till det juridiska perspektivet, då skulle man behöva säga att okej, okay, Utifrån den här argumentationen så skulle jag vilja, förändra, eller skulle jag vilja tillåta dödsstraff. Men då måste man också vara medveten om att då måste vi ändra i grundlagen med allt vad det innebär. Eh, och sen har vi också förbundit oss till vissa internationella regler på det här området så att det hade varit svårt ur den perspektivet också. Men är det en relativ rättighet, ja, men då, då blir det ju liksom lättare för oss att gå vidare i vår argumentation i alla fall. Jag säger inte att man ska sluta diskutera huruvida vi ska begränsa absoluta rättigheter. Absolut inte. Det. Diskussionen är ju det viktiga i en demokrati. Men man ska vara medveten om att det är en absolut rättighet och att det i så fall innebär att vi måste ändra grundlagen. I steg två så får vi då titta på, är begränsningen här blir det lite konstigt språk, är begränsningen till för att tillgodose ett godtagbart demokratiskt ändamål. 2.21, första meningen, har vi tittat på innan. Ju. Alltså vad är ändamålet? Och så kan vi jämföra det om vi då vill med 2.23-24 och se att passa vår situation in på det som beskrivs i 2.23-24? För då skulle det kunna kanske tänkas vara ett godtagbart demokratiskt ändamål. Då har vi konstaterat till exempel här nu då att någonting är en, en relativ rättighet och så har vi hittat att ja, men enligt 223 24 så är det här då ett godtagbart demokratiskt ändamål. Då går vi vidare till steg tre, jätteviktiga steget. Här där mycket av argumentationen kan antingen bära eller brista om man säger så, är begränsningen förenlig med proportionalitetsprincipen i 2.21. Regeringsformen är det vi är i hela tiden. Alltså, Tänk på vad vinner det demokratiska samhället på begränsningen? Och så ställ det i relation till vad medför begränsningen för hot mot demokratin? För så fort vi börjar begränsa fri och rättigheterna så ska vi vara medvetna om att det kan få följdeffekter för det demokratiska samhället så som vi känner det. Det är det som är proportionalitetsprövningen här. Är det nödvändigt eller kan vi göra det här på andra sätt? Måste vi förbjuda den där föreningen? Kan vi inte istället göra så här? För att inte hota föreningsfriheten så jobbar vi med den här typen av frågor på, på något annat sätt. Det här är ett sätt att ta sig an, att, att göra sin juridiska, eller göra den argumentation kring fri och rättigheterna juridiskt saklig. Sen så ska man ju såklart också i, en argumenterande, i ett argumenterande sammanhang kunna väga in etiska, filosofiska, ideologiska perspektiv. Men vi ska vara medvetna om att lagen är ju vårt ramverk att förhålla oss till. Och nu har jag pratat om ramverket här i, i snart 28 minuter. Så ni behöver väl bli trötta på det. Men jag hoppas ändå att det känns som att ni får en litet grepp om det här med under vilka, i vilka situationer är det möjligt att begränsa fri och rättigheterna. Och sen så kompliceras allting än mer av att vi har kopplingen till de internationella åtagandena vi har, till exempel genom Europakonventionen, som jag också pratar om mer i andra delar av den här lektionsserien. Tack!